Hej och välkomna till Erik Penser Bank och en intervju med Rottneros. Jag har det stora nöjet att välkomna VD Lennart Eberle. Varmt välkommen Lennart. Tack och hej Mattias. Ja, ni har ju precis släppt en rykande färsk rapport för första kvartalet 2023. Så vi kan väl börja med att ni sammanfattar kvartalet och vad ni tycker att vi ska ta med oss när vi blickar framåt. Ja, vi har ju startat året med ett väldigt stabilt resultat trots de oroliga tider som vi befinner oss i, och det känns ju betryggande. Vi har ju fortsatt höga massapriser även om de har börjat komma ner, och vi ser ju att vår verksamhet fungerar som den ska. Och nu har vi även en ny produktionsstruktur där vi inte har sliplinjen med oss som avvecklades mot slutet av förra året. Så det känns ju väldigt bra att alla den här omställningen har löpt bra på det här sättet. Samtidigt har ju det goda resultatet spätt på våra finansiella buffertar. Vi har en otroligt solid och stark finansiell ställning och balansräkning med 860 miljoner i tillgänglig likviditet, och det använder vi ju nu också på att satsa framåt och fortsätta utveckla Rottneros. Dels med den tidigare annonserade ökning av CTMP-produktionen, och här nu för första gången en satsning på förnyelsebara energigenerering, vilket känns ju fantastiskt bra att vi har de möjligheterna i dessa tider. Sen är det ju tungt att fortsätta jobba hårt med kostnadskontroll, men så är det ju i vår bransch, så att det finns inget att göra annat än att göra det på ett omtänksamt sätt för inblandade och kollegorna. Ja, någonting som jag tyckte var väldigt intressant, det är ju faktiskt efterfrågeutvecklingen. För att om man tittar på statistik så är ju efterfrågan för massa ner ganska så kraftigt det första kvartalet här i speciellt i Europa. Och ni har då en produktion som är 4% högre än föregående år, och sen också era leveranser är ju mer eller mindre oförändrade. Så hur ser eran efterfrågeutveckling ut? Den har ju varit bra under kvartalet, som du säger. Vi har haft en viss lageruppgång, men jämfört med i fjol så ligger vi på de nivåer som vi har räknat med att vi ska ha. Och jag tycker det bevisar väl att de nischer vi har är relativt sett motståndskraftigt vid snabba förändringar. Det gäller framför allt filter och elektrotekniska applikationer, men till viss del även förpackningskartong. Nu är ju förpackningskartong överlag ett segment som också den för första gången på länge har sett en neddragning. Men just våra kvaliteter verkar tillföra något till våra kunder som de klarar sig kanske lite svårare utan. Så att det känns bra att kunna stå på den grunden. Kan man säga någonting om har så här utvecklingen på efterfrågan varit hyfsat stabil under kvartalet, eller har vi sett en så här avmattning mer mot slutet? Jag tycker vi har ju sett den rent generellt under kvartalet, den har varit något långsammare, och tittar vi på fördelningen per olika applikationsområden så ser vi att vi har aktiverat vår försäljning mot framför allt mjukpapper och några lite mer spotbetonade marknader. Så att på så sätt har vi varit tidigt på bollen för att parera eventuella svängningar. Kan du säga någonting om hur du ser på leveranserna i andra kvartalet rent generellt? Det kan jag tyvärr inte. Vi ger ju inga framåtlutande kommentarer. Okej. Och en sak som också intresserar mig rätt mycket, det är faktiskt det här att massapriset toppar ju då i var det slutet på och september, oktober förra året. Och hittills så, även om konjunkturcykeln har mattas kraftigt, så det verkar ju som att massapriset har ju hållit upp hyfsat väl. Vi tittar på kanske nedgång på 10% ungefär. Kan det stämma? Det stämmer, och framför allt under Q1 så har ju det inte skett någon dramatisk sänkning för långfibriga massapriser. Vi har ju tappat ungefär $60 under det kvartalet.
fördelat på 3 månader, och det har man ju absolut sett brantare nedgångar tidigare. Mm. Och det beror väl kanske dels på 2 saker. För det ena har vi gått in i den här nedgående fasen med en väldigt liten differens mellan kortfiber och långfibriga massapriser. Det är framförallt på kortfiber som det kommer till kapacitet, och där har ju pressen varit mycket större. Kortfibermassa är ju också det större segmentet inom avsolomassa. Och inom långfiber har vi också fått hjälp av en del temporära och lite mer permanenta nedstängningar av våra kanadensiska konkurrenter. Och det har ju också hjälpt att hålla prisnivån något så där upp, eller åtminstone inte eldat på en snabbare nedgång. Nej, precis. Och hur ser det ut på kapacitetsökningen då under året här? Är det någonting som ni oroar över? Det kommer väl igång en hel del kapacitet här i år? Det gör det. Det är 2 nya fabriker i framförallt Sydamerika som är igång nu, och det kommer till en till i Finland mot slutet av det här året. Och det är ju något som vi har sett i branschen för. Nya fabriker byggs och startas upp, och sen ska den tillkommande kapaciteten tas upp av marknaden, och det brukar leda till en viss upp- och nedgång, varav det här är en cyklisk bransch. Det är något man behöver vara vaksam för och bygga starka relationer med sina kunder, generera mervärden genom de produkter som vi levererar, och på så sätt kunna parera det här så gott det går. Mm. Och sen om man tittar på kostnadsinflation också. Ni pratar ju om att för kemikalier så har så att säga priserna toppat. Men hur ser det ut på massaveden? Är priserna fortsatt höga, men har de också toppat, eller kan man förvänta sig ytterligare ökningar där, med tanke på utbudssituationen då? Utbudssituationen är ju något begränsad på massaved, och vi ser ju en hårdare konkurrens som hittills har hållit priserna uppe på ett bättre sätt. Framförallt mellan Sverige då, som historiskt haft något lägre priser än både norr och syd, så ser vi att där har man höjt nivån, och jag tror ju tyvärr inte att vi kommer att se någon brant nedgång. Vi får se hur balansen blir helt enkelt framöver, och där spelar ju både sågverkskonjunkturen en viktig del och allmänt kapacitetsutnyttjande i hela pappers- och massabranschen. Ja. Och ni har ju haft en bra inledning på 2023, men trots detta så då har ni ju valt att varsla 24 personer i Vallviks bruk. Vad ska man dra för slutsatser av det? Vi försöker förekomma. Vi ser ju vad vi är på väg när vi tittar på priserna de har kommit ner. Vi ser vad vi har för situation att parera vad gäller våra kostnader som vi har, som ingående material, tjänster och övrigt, och det är ju ett inflationsscenario som vi ser som har drivit på, och då gäller ju att så som vi har gjort historiskt, jobba systematiskt, strukturerat och fokusera på de saker vi själv kan fokusera. Vi har ju jobbat med en organisationsförändring i Rottneros bruk efter nedläggning av sliplinjen. Då passade vi även på att se över stödfunktioner och övergripande funktioner. Och nu behöver vi även se över Vallviks organisation, och som det tråkiga resultatet av det är ju att vi har varslat och är nu inne i fackliga förhandlingar för att se hur vi kan anpassa organisationen i Vallviks bruk. Men vi ska inte göra avkall på vår produktion eller på kvaliteten av det vi producerar. Nej. Och nu har ju ni också idag gett mer information om de investeringarna i Vallvik som kommer att göras i utökad produktion av CTMP-massa på 180 miljoner kronor. När kommer egentligen de här nya kapaciteterna att starta upp under 2024? Vad är tajmingen där? Det är ju Rottneros bruk då som vi investerar i CTMP, det är där vi har den linjen. Timingen är ju som sådan att vi börjar handla upp nu, och det är väl en ledtid på ungefär 1,5 år, så att vi beräknar med att kunna ta in den ökade kapaciteten från och med höststoppet 2024. Just det. Och sen blir det ju en uppstartskurva under 2025 och full effekt 2026. Okej.
Och sen då så har ni också annonserat att ni ska investera i förnyelsebar energi också. Ja, det är ju väldigt spännande. Vi är ju en stor förbrukare av el. Vi har ju hittills inte haft någon egen elproduktion och vi har ju sett att volatiliteten på elpriser har tilltagit. Så att här börjar vi lära oss mer om hur vi kan producera egen el. Vi gör det till en fördelaktig kostnad jämfört med de spotpriser som vi ser, de prognoser på spotpriser man ser, så att det blir en kostnadssänkning samtidigt som vi bidrar till att det produceras mera el i systemet, vilket är ju gynnsamt överlag. I tillägg så har vi även tagit beslut att investera i batterilagring och det är ju ett sätt att hjälpa till att vara delaktig i den här så kallade frekvensregleringsmarknaden där man både upp- och nerreglerar nätet beroende på utbud och efterfrågan med kort varsel och det stöttar ju Svensk Kraftnät genom att betala till de som deltar på den regleringsmarknaden och det är väldigt gynnsamma förhållanden och snabba återbetalningstider. Och sen nu när vi går in i svårare tider här också så har ni ju en väldigt stark finansiell ställning. Hur skulle du vilja jämföra det med, alltså historiskt sett för Rottneros? Vi har ju under de senare åren fokuserat jobbat med att ha en stabil finansiering och stabila finanser. Vi har ju ett mått på soliditeten på över 50% och det har vi hållit och vi ligger ju en bra bit över 60% till och med. Och det är ju ett sätt att kunna övervintra tuffare tider och ha de här finansiella buffertar för att inte behöva göra avkall på den strategiska utvecklingen av företaget. Så det känns fantastiskt bra att vi har den ställning som ger oss möjligheten att fortsätta modernisera och bygga om och syvende och sist till och med transformera bolaget från att vara ett rent massabruk till att vara en aktiv aktör inom hållbara lösningar. Och hur ser du på den här sekulära, alltså efterfrågeutvecklingen på massa? För det är ju någonting som alltså väldigt långsiktigt kommer att gynna Rottneros. Det tror vi och vi ser de här trenderna som har drivit på en utökning av massa efterfrågan de senaste åren. Nu är ju massamarknaden ungefär 70 miljoner ton och när jag började så var den klart mycket lägre än så. Så att det finns ju en underliggande kontinuerlig tillväxt drivet av en ökad befolkningsmängd, en större tillgänglig disponibel inkomst som gör att man har ett högre levnadsstandard, förväntar sig bättre betingelser och det driver framför allt på tissue, men det är ju också e-handeln som driver på förpackningslösningar baserade på fiber. Omställningen till förnyelsebara energikällor som behöver fler transformatorer eller överföringskablar. Här kommer vår rena bruna massa in i spelet som vi levererar till producenter av papper för elektriska användningsområden. Men även hela hållbarhetsdrivet som konsumenter idag efterfrågar där man vill komma bort ifrån fossilbaserade produkter. Och här har vi både fiber som en lösning för våra kunders behov men samtidigt tar vi också steget in i förpackningscementet för att producera formpressade fibertråg från vår egen massa. Så att det blir en spännande utveckling framåt som jag tror vi ligger helt rätt i tiden med. Verkligen, det tror jag också faktiskt. Och som avslutning då, vad skulle du vilja lyfta fram som de tre viktigaste nycklarna i Rottneros investment case? Och vad ska vi analytiker och investerare hålla koll på under de kommande kvartalen? Det är ju utbuds- och efterfrågansbalansen som kommer såklart påverka priserna och hur snabbt de förändrar sig. Hur vi klarar av att få ut våra producerade volymer till våra kunder och marknaden och på så sikt bibehålla vår finansiella ställning som ger oss det motståndskraftet och på så sätt kunna ger utdelning till aktieägare och vara ett fortsatt intressant investment case. Okej, Lennart, jag ser fram emot att följa Rottneros resa framöver och tackar dig för en mycket bra intervju och önskar en riktigt bra dag. Tack så Tack. mycket.